Välkomna till invigningsceremonin med anledning av det offentliga öppnandet av farleden Hjalmarsundet, eller nyöppnandet. Jag ska inte säga så mycket om det här, utan invigningstalare, generaldirektören i Arbetsmarknadsverket, Anders L. Johansson, kommer att hålla ett invigningstal. Detta talet kommer att följas av svensk lösen och sedermera salut. Och därefter kommer båtar att paradera genom Hjalmarsundet. Med anledning av saluten så kan vi be er att vara beredda att hålla för öronen, för det kommer att smälla rätt så rejält. Och därmed ordet över till Anders L. Johansson. Ja. Börja med att tacka för att jag får vara med och göra den här invigningen. Om vi ser tillbaks på 90-talet så har det ju varit ett tungt 90-tal. Rationaliseringar, strukturomvandlingar och en hög arbetslöshet. Nu ska man vara försiktig och uttala sig om framtiden, men icke desto mindre så tror jag att vi kan lämna mycket av det där bakom oss. Vet ni det, att idag är arbetslösheten nere i 4,5% i Värmland. Det kan jämföras med bara för några år sedan, då den var dubbelt så hög. Och det är också så att regionen har fått en mycket bra utbildningsort med Karlstad, som nu har blivit Karlstad universitet. Och det är också så att arbetsmarknadsutbildningen ökar mest i hela landet just här i Värmland. Här finns den snabbaste tillväxten av arbetsmarknadsutbildning. Så att vi har en rad tecken på att det här vänder och att det också nu går bra för Värmland. Och det känns ju förstås oerhört bra. Och dessutom mycket talar för att den här positiva utvecklingen fortsätter även framöver. Men det är ju, som vi också vet, det är inte bara en fråga om utbildning och arbete. Utan vad som har blivit viktigare och viktigare i takt med tiden är ju miljö, livskvalitet och överhuvudtaget goda villkor till rekreation och det vi gör vid sidan av arbetet, det vill säga fritiden. Och här tror jag och tycker jag att Kristinehamns skärgård är en oerhört potential och fin möjlighet för Kristinehamn. Här finns möjligheter till rekreation. Här finns möjligheter till besöksnäring, turistnäring, att utvecklas på ett sätt som kan bli oerhört spännande och utvecklande in på 2000-talet. Så jag tycker nu med den här invigningen av Hjalmarsundet, då ska vi se det i ett litet större perspektiv. Se hur ni i en region ställer om och hittar nya näringsgrenar och nya möjligheter. Och jag är alldeles övertygad om att Hjalmarsundet kommer att ytterligare förstärka samarbetet mellan och utbytet mellan Karlstad och Kristinehamn. Och vi ser också i våra prognoser i arbetsmarknadspolitiken så ser vi att bara om några år så kommer ungdomar och de ungdomar som idag är i skola och så kommer att gå ut i arbetslivet. De tittar inte bara på var det finns jobb, utan tittar också på var i övrigt kan jag få bra livsbetingelser, en bra fritid, en bra miljö för mina barn. Ja, då tror jag återigen att orter med skärgårdsmiljöer utav det här slaget har en oerhörd attraktionskraft och konkurrenskraft. Och ska jag vara riktigt uppriktig så tycker jag ibland att ni blir lite hemmablinda. Varje vår när jag kommer hit så tänker jag att det här är en utav Sveriges vackraste skärgårdar. Och jag hoppas verkligen att ni framöver klarar att sälja skärgården, visa omvärlden vilken vacker skärgård ni faktiskt har här. Nu är det så att projekt som Hjalmarsundet, det är projekt som bygger på att det finns eldsjälar. Att det finns individer som ser möjligheterna och inte bara problemen. Som ser framåt och som också vågar ta lite risker. För det är alltid så att det är svårt att veta hur saker och ting ska gå i slutändan. Och framförallt som har tålamod, uthållighet
och som orkar med och gå vidare när till exempel kassan tryter. Hitta nya sponsorer, hitta nya individer som vill engagera sig. Och där är också Hjälmarsundsprojektet ett bra exempel på hur viktiga enskilda individer ihop med kommun, organisationer, sponsorer och så vidare är för att få det slutfört. Det är många här som känner till att frågan har diskuterats under många år och att det gick in på 90-talet, mitten på 90-talet innan man så att säga mobiliserade kraft för att nu göra de insatser som har gjorts för att öppna kanalen och att få den utgrävning till stånd som behövdes för att klara en bra passagerartrafik och turismtrafik mellan Karlstad och Kristinehamn. Nu är det gjort. Nu är det färdigt. Nu står vi inför den officiella invigningen. Och jag vill då passa på och särskilt rikta ett tack till föreningen Hjälmarsundet som ändå har varit noden och kraften för att få det här genomfört. Men också att kommunen har ställt sig bakom och stöttat projektet. Liksom många företag, båtklubbarna och enskilda individer som har bidragit med de ekonomiska förutsättningarna. Man gjorde ju bedömningen, såg jag i något protokoll, att man räknade att från enskilda få in ungefär 600 000. Och det slogs med råge. 2 miljoner har enskilda individer bidragit med för att fullfölja projektet. Och det tycker jag också visar på det intresse och den vilja som finns i hos befolkningen när det gäller att se möjligheterna för projektet av det här slaget. Och vad de faktiskt kan betyda för att intressera individer, yngre människor, att bosätta sig på orten för att det medför livskvalitet och rekreationsmöjligheter. Och jag är också som sagt övertygad om att vi kommer att se en besöksnäring, en turistnäring utvecklas under närmaste åren. Och jag ser lätt framför mig att vi kan ha passagerarbåtar gå mellan Karlstad och Kristinehamn. Besök på Picassoudden, endagsturer. Som i sin tur ger också andra då kommersiella möjligheter och arbetstillfällen. Så att det här är ett väldigt viktigt projekt som har nu slutförts. Och jag vill återigen tacka alla som har varit engagerade i projektet. Jag tänkte att den där motorcykeln skulle komma lite längre. Jag har också idag varit och besökt Brohjortsvarvet. Också där är ju ett exempel på ett framtidsinriktat projekt där man skapar nya möjligheter och där man kombinerar vad som kan bli god näringsverksamhet inom turism och rekreation. Så att jag tror att vi kommer att se gott om sådana projekt även fortsättningsvis. Och med de här orden så vill jag då förklara Hjälmarsundet formellt invigt och rikta mig till musikkåren och säga svensk lösen.